Sverige. Skejtande ungdomar, det ser man ju ganska ofta, eller hur? Men skejtande hundar? Det ser man inte lika ofta. Nej, och det här är då hunden Kiva som skejtar i Furulund. Matte heter Yvonne Nilsson och hon har hjälpt Kiva att skejta i mer än 8 år. Så här ser det ut. Vadå, tar fart själv, eller? Ja, det ser ut först som att liksom hon drar sig koppel. Men faktum är att hon tar, eller han tror jag, tar fart med hjälp av tassen. Med stil och med finess. Och har blivit liksom en populär, blivit väldigt populär i den lokala skaterampen där. Många ungdomar tycker att det är extremt coolt. Kiva ser ut och gillar det där också. Verkligen. Bra teknik och vi kopplar upp oss då mot Matte Yvonne och Kiva också. Välkomna båda två, så kul att se er. Alltså hur kom det sig att Kiva började åka skateboard från första början, undrar jag? Hallå? Hur kom det sig från början att din hund började åka skateboard? Ja, jag hade ju en golden när jag fick Kiva och han åkte ju skateboard. Så tyckte jag kunde ju börja träna med Kiva också. Har hon alltid gillat det? Ja, han tycker om att göra saker så att... Han är pigg på allt. Men har du behövt liksom träna honom på något sätt, eller? Och hur har det gått till i så fall? Alltså man börjar ju sakta med att de får kanske nosa på skateboarden. Och sen får de sätta en tass. Och så får man se hur långt de tycker om att gå. Om de vill åka upp på den. Men vad får du för reaktioner i området då när ni kommer och så har du en jycke med dig med en skateboard? Det är ju en lustig syn ändå. Ja, jo, de tycker det är roligt och jag är ofta här ute på gatan med honom. Då kommer ju grannarna ut och tittar och så. Vi såg en liten gäsp där, tröttare av att vara med i Sveriges Svep utan att skata runt på gatorna. Så tolkar vi det. Otroligt söt och härlig hund du har verkligen. Ja. Ja. Okej, om det är någon som sitter och tittar här nu. Nu ska jag lära min jycke åka skateboard. Var börjar man någonstans? Ja, hej Kiva. Ja, jag tittar på en skateboard här. Wow, ja. Har du bara ett tips att ge då för den som vill lära sin hund åka skateboard? Vad säger du då? Ja, men börja skata med hunden. Det är bara att köra. Börja. Det är bara att åka. Ja, absolut. Ja. Tack så jättemycket Yvonne och hälsa din underbara hund också. Tack så mycket. Ha det gott. Ja. Hej. Hej då. Jag var ju lite sugen på att vara med i närbild där, får man säga.